Det innebär att när vi har Scotty Moore på din Fontana, 50% av Elvis gamla band här. En rysare. Vi har alltså Scotty Moore och din Fontana tillbaka igen. Han längtar, han tyckte att skicka och komma tillbaka till Sverige. Din Fontana som var här förra året och gjorde en höga grej. Så Rockets från Borlänge och din Fontana och Scotty Moore. En varm i Sverige! Thank you.